Här sitter vi. Vi gör det. Årets sommarstad 2017. Och så vi sitter inne med varandra, ja, ute och badar och har det skönt. Jag vet inte om de badar idag just. Det var inte så för vackert väder idag. Nej, kan inte. Ja. Dagen till ära tittar du så tröja. Jaha, du duktig. Jag bara gör reklam. Vad har vi gjort? Varför sitter vi inne? Ja, hörde du, nu har vi gått igenom alla projekt ni har lämnat in och försökt examinera dem och bedöma dem och ge lite feedback på dem. Så det har vi väl pysslat med några dagar här nu. Det var många projekt, det var fler än förra året. Så det har tagit sin lilla tid. Men det är jättekul, tycker jag, att kolla igenom vad man har gjort. Och vi imponerade i de flesta fallen, tycker jag. Liksom det är, man har hunnit väldigt långt under den här tiden och faktiskt levererat någonting som i många fall är en färdig applikation, eller i alla fall början till en. Ja, och i vissa fall kanske till och med nästan till en applikation som skulle kunna släppas live. Och vissa av er har ju till och med försökt det på det via App Store och sådär. Och det är ju jättekul. Och jag tycker att många också har skrivit i sin slutrapport att, nej, men att det har varit så kul och att man har fler idéer som man kanske inte har hunnit med av naturliga skäl. Som man vill jobba vidare på. Och det är ju, som vi har sagt tidigare, det är ju utmärkt att ha ett projekt som man faktiskt driver skarpt vid sidan av studierna, va, för att jobba med alla dem. Den erfarenhet som man får där som man kanske inte får när man bara går kurser, så att säga. Och just ni som har gjort appar, det är väldigt många som har gjort appar i år till både Android och till iPhone eller iOS. Så där finns det ju alla möjligheter också att publicera sin applikation skarpt och kanske på sikt få in en och annan krona i alla fall. Absolut. Alltså, även om det inte är så många pengar som rullar in, så är det ändå kul att se och få en användarbas kanske och börja släppa fler applikationer. Jo, så men visst. Förhoppningsvis är det ett startskott. Ska vi säga någonting om hur vi har gjort hur vi har gått tillväga med bedömningar också? Alltså, vi har ju suttit här nu båda två och dels läst igenom era visioner, postmortem, kollat igenom testdokumentationerna. Sett hur iterationerna har gått till, att det är lätt att följa och förstå. Egentligen är det ju dokumentationen i mångt och mycket. Sen har vi ju även testkört och tittat på demonstrationsfilmerna för att få en idé om liksom omfattning och hur väl applikationen har, eller slutresultatet har blivit. Även om det är ju liksom inte det vi bara sätter betyg på, utan det handlar ju lite om kursmålen och de är ju ganska hårt knutna till liksom dokumentationen och reflektionerna kring de sakerna. Så vi försöker ju få ihop det där. Så vi kommer väl mejla ut. Ja, nu är det lite osäkert om ni ser detta efter vi har mejlat ut det innan. Men om ni inte redan har fått ett mejl och har lämnat in, så är mejlet på gång med en kort bedömning och också betyget som vi har satt på era arbeten nu då. Och som vi har sagt tidigare, om ni inte hade lämnat in nu eller får någon komplettering här, så har vi ju en deadline för den som kommer komma här efter sommaren med ny inlämning om man vill göra det då. Vidare så tänkte jag, vi har mycket att gå igenom idag. Det blir lite längre avsnitt än vanligt kanske, och det sista innan sommaren också. Men det första jag tänkte, eller vi tänkte att vi skulle göra, är att vi har helt enkelt plockat ut några applikationer. Ni har ju som sagt 37 applikationer som vi har gått igenom. Vi kan inte visa upp alla, rent praktiskt, eftersom vissa kan vi inte köra. Nej, det är ju några som faller bort här i visning. Nu har vi bara valt ut några stycken, och det blir ju enklast webbapplikationer. Ja. Vi hade väl kanske velat plocka med några andra också, men på grund av de tekniska begränsningarna vi har just här. Så, men det är väl mer bara att visa upp, det är ju alltid kul. Och vi uppmuntrar väl också att faktiskt använda. Man kan ju använda Slack-kanalen om man liksom vill visa andra i klassen eller i som har gått kursen vad man har gjort, så kan man ju faktiskt dela. Absolut. Jag tycker ju liksom ett inlägg med länken till er demovideo och samt en länk i de fall det går till den skarpa applikationen och lägga i Slack. Det skulle ju vara alldeles utmärkt, och det tror jag alla skulle vilja. Sen är det helt frivilligt. Vill man inte lägga absolut. Så gör man inte det, såklart. Och vi kommer inte att göra det. Nej, utan det får ju ni ta ställning till om ni vill göra. Men jag tror det. Vi brukar ju alltid få frågor om hur kan jag se alla andra, så vi, som sagt, vi vill helst inte dela ut om någon inte vill, utan då är det bättre att ni själva gör det.
Men vi har några. Mm. Egentligen också för att visa lite på spännvidden. Nu tittar vi på enbart webbapplikationer. Men vi har ju haft, utöver det har vi haft mycket Java såklart. Eftersom IBM har kört Java, mycket Android-applikationer där. Mm. Vi har sett rena kommandobaserade applikationer för att döpa filer. Vi har spännande. Windows-spel. Vi har, ja, som sagt, mobilapplikationer som då är skrivna i webbtekniker men som är gjorda för båda plattformarna. Ja. För att använda sådana ramverk som finns. React Native har vi sett många. Ja. Electron ett och annat också. Precis, för då för desktopen. Och så det är ju kul och det är ju... ja, jag tror många också har kommenterat, kan man ju säga, att man har tyckt att det har varit en väldigt rolig kurs i och med att man har fått välja och vara ganska fri och att man får utmana sig med det man faktiskt tycker är intressant. Och många har också liksom den här, vad ska man säga, glädjen eller lyckan när man faktiskt ser att oj, nu har jag gått här ett år och titta vad jag faktiskt kan göra. Jag kan få fram en applikation, jag kan göra det här som jag faktiskt har drömt om. Och då har man bara gått ett år. Ja. Så det tycker ju vi, det har varit kul att läsa de slutrapporterna tycker jag, för det tycker många har verkligen hittat många positiva saker, hur de har förbättrat sig. En del, ja, testning har man testat på liksom för att få automat testning och sådana saker och fördjupat sig där eller testat helt nya ramverk och sånt där, det är jättekul. Mm. Ja, vi går över till en liten demo dags. Inte som så nu då att vi bara har valt ut de applikationer som får högsta betygen. Nej, och sånt nej, där, utan nej. Det här är bara för att visa på urvalet så att ni är medvetna om det nu. Betyg och sådär får ni via mail. Och jag kommer inte att nämna vem som har gjort de här heller, utan vill ni ta ära åt det så in och gör det i Slack i så fall. Mm. Det kan du göra. Vi går över och så visar, ska vi vara med lite, vi får plats. Tycker jag. Nu kommer det kanske börja låta lite här också. Så jag hoppas att vi överröstar spelet nu. Det vet jag inte hur du har fixat. Nej, det märker vi. Annars skulle säga att det löser vi post, men det gör vi inte. För det här mixas så på. Men här har vi ett litet kul spel, lite inspirerat. Sen där så har vi det första. Ja, de första där på... vad var de på? Tempo. Så det som jag glömt vad det heter nu, det där när man bygger sin farm och så farmbygg, nej, kanske heter det. Alldeles för modernt alltså, för mig. Ja, precis. Kan vi gå runt här lite och titta? Du springer ju ut. Man kan prata och se på skyltar, ja, men nej, men det går vi förbi nu. Kom ju upp i den hemska skogen. Med monster. Fullt med monster här. Där känner man ju igen lite Zelda. Precis. Men här kommer vi där mot för mig. Ja, för mig. Jag fick förklara att det var. Sen kan man komma upp här uppe, finns det en skit? Jag kommer inte att fortsätta. Vad fan? Storlax. Hopp. Det är Pokémon-monster. Hopp. Den är svår att få i Pokémon Go. Ja. Raskt över till, som sagt, från spel till hemmaautomation. Något helt annat, ja. Som, ja, precis. Hemma... Ja, vad är det egentligen? En Raspberry Pi som står med lite sensorer på sig. Mm. Som fångar upp luftfuktighet, temperatur och rapporterar in och samlar den datan så man kan få statistik. Det finns ett väldigt välbyggt API här kring som då man har byggt en fronten på som man kan ha. Som det är det vi ser här nu.
I mångt och mycket är det här bitar vi till viss del i alla fall det som ligger till grund för det här i bakgrunden. Det är sådant som vi börjar titta på i tvåan för webbprogrammerarna. Ja, vi har en kurs som heter webben som applikationsplattform där, som vi faktiskt gör precis sådana här saker. Och ja, som sagt, och den är, det finns en massa olika funktioner. Den ger larm via mail om det går utanför de värdena som är bra. Man kan få upp statistik som vi ser då för dag där man får minsta, max och medelvärde på temperatur, luftfuktighet och sådana saker. Vad var det igår, 12? Så, kan vi se lite hur allting låg till. Där bakom mig är det maxvärdet och sen har vi min och average. Och lite, som sagt, kanske... Det här är ju bara vad man ser, det här är bara gränssnittet. Sen finns det ju flera lager av gränssnitt i form av API, som du sa, Raspberry Pi, sensorer och grejer som pratar i bakgrunden här med realtidsuppdatering till temperaturen som vi ser ovan. Precis, så det är. Och det är ihopbyggt av tre olika delar. Du har API och datalagrings API och frontend. Nu såg jag att vissa har varit duktiga och skrivit sina namn på de här, så det är... Men... Jag tror inte det är någon för. Nej, jag tror inte det. Vi går vidare. Mender, en applikation som om man vill hitta evenemang som privatperson har kört igång. Man vill spela brännboll men man saknar några personer, så kan man lägga upp ett evenemang här. Eller man vill hitta på någonting och få andra att engagera sig i det här, så kan man lägga upp dem i den här tjänsten. Då. Här kan vi se att det är någon som vill spela badminton. Här. Och det behövs en person till, så att då kan vi välja att joina här. Jag har loggat in med mitt Facebook-konto. Precis, det är Facebook-inloggning på det. Och då är det två personer här på den här aktiviteten. Finns en liten chatt här, så att alla aktiviteter man är så att säga med i, så har man en separat chatt då, så att om min och Johns projekträttning här då som är förlagd till Kalmar, här skulle jag kunna enkelt att chatta. Nu har ju inte jag inloggat om. Precis, men om du hade varit. Finns lite sökfunktioner. Nu var det här ett av de första vi tittade på, så att jag minns ju knappt vad man kunde söka på. Men här ser vi, vi är projekträttning i Kalmar då. Du har inte ens gått med i projekträttningen, det tyckte jag var lite dåligt. Nej, jag var ju redan där, så jag tänkte. Det där är ju färdigt, så att vi testar att göra en cancel på det också. Precis. Men en ganska trevlig applikation och som använder, nu ska vi se här, är detta Googles Materialize? Det ser det lite ut som, precis. Det kommer inte jag riktigt ihåg. Men det har vi sett en trend också, att det är ganska många som väljer att använda sig av färdiga UI-komponenter eller färdiga UI-bibliotek, vilket ofta är positivt, tycker jag. Det kan det vara. Sen är det många som inte har gjort det också och skrivit någonting om det, att man kanske hade i slutändan kanske velat göra det eller inte, för att man vill faktiskt i början liksom ta det hela vägen så att säga. Och det är ju också vettigt. Och så går det att skapa nya evenemang. Och här var det lite på gång med badges och ratings och grejer som jag har för mig inte riktigt har implementerat än. Vi kan väl logga ut oss där. Sen går vi över till musik. Den här satt vi och lekte med ett tag. Ja, det var roligt. En liten enkel musikapplikation där man kan skapa, ja, man har helt enkelt olika samplespår eller slingor där ute som man kan välja, och de läggs till i någon typ av verktygsfält där. Sen har man 5 kanaler och dra upp dem på för att egentligen skapa då en liten trudelutt på något vis. Så vi får se vad du lyckas få ihop för schysst här. Kör en lång låt. Ja, men vi ska ha trummor där. Och sen så behöver vi lite melodislingor där. Ja, den får bara gå en gång. Sen kan vi ha någon annan trumma där. Så blir det inte bra. Tar vi en annan melodislinga. Jag vet inte riktigt vad jag gör just nu. Nej, men det brukar bli fint. Vi skapade några riktiga hits när vi satt där. Ja. Här har man ju också möjligheten att, som ni ser, spela in också, så att man kan spela in och spara det här i JOG-formatet, i alla fall i Firefox då. Och justera volymer på kanalerna när det spelar och sådär. Vi kan väl testa, nu kommer inte vi att höra vårt alls riktigt här inne.
sommarhit. Ja. Vi får nog nöja oss med årets sommarstad. men det var schysst. Det är en jättekul applikation. Med enkelt gränssnitt och liksom så att man snabbt kommer igång och kan faktiskt snabbt sitta och leka lite sådär. Mm. Ser jag att det här alltså känns som ett projekt som man kan fortsätta och jobba vidare. Man kan lägga till fler musiksnuttar, fler ikoner och liksom sådana där. Säkert gör det jättebra. Jag tycker det är imponerande. Mm. Och här är det kul också. Här ser man ju också vad man kan göra med de nya webb-API:erna som kommer. Det här ljud-API:et som ligger till grunden för det här med inspelning. Vi har ju haft något projekt som har testat på webb-RTC, webbkamera och sådär. Och där går det ju liksom med enkla medel att komma igång och jobba med den typen av tekniker som för bara, ska vi säga, 4-5 år sedan var det ju hopplöst jobbigt om man var tvungen att ha flash i princip. Och, ja, visst. Mycket mer besvärligt att jobba med de här bitarna. Så att det är kul och vi har sett många som har jobbat med ljud, tycker jag rent allmänt. Vi såg i spelet här innan och sådär och det har varit en hel del ljudarbete. Nej, men kul. Jag tycker det är spännande. Mm. Så det var ju egentligen bara några stycken som vi bara valde lite här. Ja, precis. Mycket mer att visa och mycket när vi kommer såklart till mobilapplikationer också. Men som sagt, dela med er i Slack så alla får se vad ni har gjort. Mm. Tycker jag absolut. Och Slack är ju stängd för omvärlden utan det är ju bara de som är med i kanalen som ser. Så. Nej, men det har varit kul det här. Och nu är det egentligen inte så mycket mer att säga om den här kursen utan vi avslutar den så. Japp. Och tackar för visat intresse. Ja, precis. Tackar för alla bra jobb vi har fått in. Och det kommer ni har ju fått ut en kursutvärdering, den kanske till och med är stängd nu. Den brukar vara öppen rätt så tidigt så att vi ska gå igenom den. Jag har inte fått något resultat på det där ännu men det går vi igenom i sedvanlig ordning här sen. Men jag lovade för 2-3 veckor sedan så lovade jag ju den här intervjun med Jonas Rosland från Dell EMC. Och vi fick till den, eller jag fick till den här i till slut, efter något. Ja, slutet på förra veckan. Så att jag tänker helt enkelt att jag kommer att lämna över till mig själv och till Jonas. Och det är ganska intressant att höra. Dels hur, jag menar kopplat till den här kursen och de här projekten ni har gjort, hur ni skulle kunna liksom engagera er i open source communities, vad det där kommer att innebära om man väljer att involvera sig i open source community. Men även, jag vet att många är intresserade av USA som land att kanske hitta arbete i så småningom och då kan det också vara intressant att lyssna på lite vad Jonas säger om Boston där han hör hemma. Så att kort och gott så säger vi trevlig sommar och på återseende till hösten. Ha det så bra. Trevlig sommar. Tjena Jonas. Tjena. Välkommen. Det var länge sedan. Eller välkommen tillbaka får jag säga. Varför säger jag välkommen tillbaka? Tack så jättemycket Johan. Jo, för att jag var ju faktiskt student på högskolan i Kalmar när det begav sig. Men då är vi tillbaks ett antal år i tiden, får man väl säga. Typ. Ja, precis. Sådär 15 eller något. Exakt. Ja. Vem är du nu? Open Source Community Manager har jag läst mig till på Dell EMC. Kan det stämma? Ja, precis. Jag är Open Source Community Manager på Dell EMC. För detta EMC, om ni känner igen det bolaget då. Dell köpte upp EMC och vi mergade förra året. Så nu heter vi Dell EMC. Som Open Source Community Manager så hanterar jag över 3500 individer i vår Open Source Community som vi kallar för Code Community. Som är helt och fullt fokuserad på Open Source och allting som det handlar om där inom Open Source Community helt enkelt. Ja. Och det där är väl ett liksom en spännande bransch nu, för alltså, jag upplever ju inte att alltså, open source, när jag kom in i det här så var, då pratade man om Linux liksom, det var open source sådär. Men det känns som att tittar man bara tillbaka här nu de senaste, vad kan det vara, 5 åren,
så har det hänt så himla mycket på open source-marknaden med Apple som börjar liksom kika på open source. Apple av alla, det kunde man ju liksom inte tänka sig för ett antal år sedan. Microsoft har ju gjort jättemycket. Precis. Och Dell EMC nu de, via det här. Och varför händer det här nu och vad ser man som stort företag för vinster i open source? Om vi kollar på open source så open source har en väldigt intressant historia. Har det. Det började egentligen på 50-talet. Gjorde det. När en av de första datorerna som skeppades ut till större kunder som inte användes bara till militärt bruk skeppades faktiskt ut med källkoden till hur datorn fungerade, kompilatorer och allting sånt där. Skickades med hela källkoden tillsammans med datorn. Ja, det kan jag tänka mig var rimligt. Då. Ja, alltså, ja. Det var ju helt rimligt för att man var ju tvungen att förstå liksom hur saker och ting funkade. Sen på 70-talet så kom Unix in i bilden. AT&T gav bort Unix till universitet och högskolor och andra non-profit-organisationer. Men det slutade de med efter ett tag. Så på 80-talet så kom Stallman in och började sin Free Software Foundation. Och det är därifrån vi har GNU Public License och GPL. Det var där det kom ifrån. Mm. Och det är där egentligen som man kan se att vi började med open, vi började med free software, inte open source då. Mm. Mm. Väldigt stor skillnad. Du nämnde Linux. Mm. Linux kom ju in i början av 90-talet som ett litet sidoprojekt som Linus Torvalds gjorde. Han launchade det, jag tror det var 91. Under GPL, för det var ju den publika licensen man skulle använda sig av om man ville göra någonting inom free software-delen. Sen 98 så kom Netscape ut och sa att vi kommer släppa vår webbläsare fri tillsammans med all källkod. Några veckor senare så hade de både folk som samlades på västkusten här i USA och försökte komma på en bättre term än free software. Och då kom de på open source. Och därifrån då, från 98 egentligen, så har vi haft open source. Mm. Kollar vi på open source-bolag som sådant som har funnits då, så har vi ju givetvis det stora Red Hat. Red Hat är ju gigantiskt och har verkligen lyckats med open source. De har hela tiden haft det som sin core. Men som du säger nu då, även andra stora bolag kommer in och försöker jobba med open source, försöker göra sina projekt open source och försöker även få sina anställda att hantera och lära sig om open source. Mm. Den stora grejen kring open source har definitivt hänt de senaste, jag skulle vilja säga, 5 åren. Mm. Det har varit en jättestor sväng om. Och jag tror det har hjälpt en hel del med att fler och fler av våra kunder och även Microsofts kunder och Apples kunder har givetvis använt sig av open source mjukvaror. Och då vill man försöka integrera sina egna proprietära produkter med open source mjukvaror. Och då ser man att man behöver jobba faktiskt mer med open source communityn, förstå vad de gör och faktiskt bli involverad där så att man kan kanske inte styra konversationen, för det är väldigt, väldigt svårt i open source community, men i alla fall försöka vara med och påverka. Mm. Så jag tror det är där den stora delen är, den stora anledningen till att mängder av bolag nu är med inom open source communities, open source projekt då, just för att de vill vara med och kunna påverka. Är du inte med så har du inte ett säte vid bordet. Du har liksom inte en plats vid bordet, heter det. Precis. Utvecklingen fortsätter ändå, men du är inte med. Liksom, nej, men precis. Mm. Så det är väldigt, väldigt viktigt att man är med helt enkelt. Mm. Och där har vi ju då sett flera stora foundations som har kommit ut nu. Där vi har då Cloud Foundry Foundation, där GE är med till exempel, General Electric är med som en stor initial sponsor, en founder till Cloud Foundry Foundation. Mm. Då tänker man, General Electric, men vad gör de liksom? Varför är de med och sponsrar ett sånt här gigantiskt open source-projekt? Jo, för att de använder projektet och kan då även påverka projektet så att det gynnar dem och gynnar sen sina kunder.
Kollar vi på ett annat stort projekt som är nu, då är det ju Cloud Native Computing Foundation. Och Cloud Native Computing Foundation och Cloud Foundry Foundation är under Linux Foundation. Och de Cloud Native Computing Foundation fokuserar på Kubernetes, Fluentd, Linkerd, Containerd, allting som har med the Cloud Native Platform egentligen att göra. Köra container, köra applikationer i container. Mm. Och då ser vi Dell EMC då är en platinum sponsor i CNCF. Vi är en sponsor i Cloud Foundry. Vi vill ju vara med där också, givetvis. Mm. Mm. Spännande. 3,500 medlemmar. Är det, vad skulle du säga, är det mest företagsrepresentation där? Eller är det också privatpersoner, studenter? Eller är det en fokus på andra företag? Och... Ja, det är en väldigt stor blandning, är det. Givetvis har du en stor andel Dell EMC-anställda. Men jag skulle vilja säga att merparten, majoriteten av de här är inte anställda hos oss. Mm. Utan majoriteten är anställda hos våra kunder. Random folk på internet. Mm. Partners. Och vi har även en hel del competitors inne där. Mm. Vilket är väldigt intressant. Så när vi pratar om våra open source-projekt så har vi våra competitors inne där som kan lyssna. Och även ibland då är faktiskt med i diskussionerna. Vilket det absolut inte hade hänt annars. Nej. För vi pratar ju om projekt, vi pratar ju om roadmaps 6 månader, ett år framåt, saker vi vill införa i våra open source-projekt. Nej. Och då kommer våra competitors och säger, men om vi gör det så här så kanske det blir ännu bättre. För då kan de använda det också och använda det för att sälja sina produkter. Ja, just det. Och det där, jag gissar att du sitter nästan på två stolar i det, kan jag misstänka. Att du har dels den här communityt som du underhåller och lever med. Men jag misstänker då också att din roll blir inåt företaget också. Att visa på de här goda exemplen. För jag kan tänka mig att det finns en del misstro. Liksom. Nej, men varför ska vi öppna upp det här? Det kan vi ju inte tjäna någonting på. Och liksom, våra konkurrenter kan liksom nyttja det här. Nej, det är helt rätt. Vi startade vårt open source-initiativ som vi kallar för Code by Dell EMC. Vi startade Code-teamet för snart 3 år sedan, gjorde vi. Och frågan som vi fick internt var ju hela tiden då, men hur kan vi sälja det här när ni ger bort det? Man såg inte det här som en möjlighet att faktiskt sälja andra proprietära produkter. Mm. Utan man såg det bara som att vi gav bort saker. Mm. För sitter jag och kodar i en månad eller två, eller mina kollegor, eller att vi får ihop en stor grupp som sitter och kodar i flera månader, det kostar ju bolaget en hel del pengar. Så hur ska vi få tillbaka de pengarna om vi bara ger bort mjukvaran? Mm. Fokus är ju då på att vi gör den här mjukvaran så att vi faktiskt kan locka till oss andra kunder, andra nya möjligheter att göra saker och ting. Och växa hela ekosystemet på något sätt då. Mm. Precis, precis. Så för lite över 2 år sedan så började vi fokusera fullt ut på containerteknologi. För vi såg att det var en otroligt växande marknad och ville se till att vi var med där. Mm. Så vi startade ett projekt som vi kallar för Rexray. Som kopplar ihop containerteknologier som Docker och Mesos och Kubernetes tillsammans med storage. Mm. Och för att det fanns ingenting sånt från oss. Det fanns några andra bolag som pysslade med lite grann, men det fanns ingenting sånt från oss. Mm. Så vi började med ett sånt projekt för att se till att vi faktiskt hade en story nu. Mm. Men merparten av det som det här open source-projektet nu supporterar är inte våra produkter, utan andras produkter. Ah, okay. Så vi supporterar alla cloud-plattformar, kolla på AWS, DigitalOcean, GCE, Fitted Cloud, OpenStack environment som kan användas av vad som helst för underliggande lagring. Mm. Och Microsoft Azure givetvis. Och alla de där är ju kan man ju se som både partners och konkurrenter till oss. Men för att vi ska lyckas inom open source-världen så måste man ju faktiskt släppa in folk. Mm. Och man måste samarbeta ordentligt, för att annars så blir det inget bra. Nej. Kan man bara använda ett open source-projekt med en proprietär produkt, då är det förmodligen inte så lyckat. Mm.
Ja, spännande. Det låter ju som ett ganska kul community att ändå engagera sig lite i också, alltså just öppenheten. Och jag gissar att det kan öppna ganska mycket möjligheter då, om man som till exempel nu, om någon student skulle vara intresserad av att alltså det finns ju mängder med open source-projekt, det behöver inte absolut inte just vara Dell EMC, men det finns ju mängder av liksom allt från bibliotek och ramverk som man skulle kunna engagera sig till liksom då större. Jag kan ju tänka mig, nu har vi en hel del webbprogrammerare, kommer ju kanske inte in så mycket på just containerhantering och molnlagring och sådär, även om vi berör det till viss del, men vi har ju den här utvecklingen och drift av mjukvarusystem där studenterna faktiskt spot on kommer att jobba med, säkert kommer att komma i kontakt med era produkter också, kanske till och med vissa open source mjukvaror där, så att det finns ju alla möjligheter för studenter att liksom engagera sig i open source projekt. Definitivt. Hur skulle du, har du något råd om du tittar tillbaka till dig som student för 15 år sedan, vad liksom skulle du ge för råd, och ska man ge sig in i det här? Nej, men vänta, ta det. Nej. Alltså, dive head first skulle jag vilja säga. När jag började använda mig av open source produkter eller open source mjukvaror rättare sagt, var i början av 2000-talet. När första gången jag installerade Linux så försökte jag installera Slackware på en gammal PC som jag hade i min studentlägenhet. Mm. Det gick inte så bra, gjorde det inte. Men du lärde dig? Jag lärde mig otroligt mycket, gjorde jag. Men eftersom jag aldrig hade jobbat med det här så kollade jag bara, men okej, hur får jag reda på mer saker? Hur kan jag lära mig och faktiskt använda det här så att jag kan göra någonting med det? Det jag gjorde då var att faktiskt dra nytta av community. Mm. Så jag kopplade upp mig till IRC, gick in i en Slackware-kanal och bad folk om hjälp. Och på den vägen så är det. Efter det så bytte jag distribution flera gånger och ja, jag har kört Linux här snart i 20 år. Mm. Tack vare community. Mm. Hade jag inte engagerat mig i communityn, hade jag inte kopplat upp på IRC utan försökt leta igenom manualer och det fanns ju knappt bloggar på den tiden heller som skrev how-tos. Mm. Utan det var ju, ja, du fick ju läsa en manual och ja, väldigt, väldigt tråkiga sidor för att kunna lära dig någonting. Så min interaktion där med communityn var helt ovärderlig. Mm. Definitivt. Så det vi gör, våran code community är inte bara fokuserad på lagring. Absolut inte. Vi har, vårat team håller i ett par stycken projekt som hanterar lagring. That's it. Mm. Resten av code communityn är väldigt många webbutvecklare faktiskt. Mm. Så vi har mängder med folk som frågar hur man bäst. Just nu, senaste veckan, så är det en person som har frågat lite kring hur man bäst bygger upp ett REST API. Hur man bäst länkar ihop det här API-t med diverse frontends så att man kan få resultaten presenterade på snyggast sätt och sånt där. Mm. Så studenter, absolut, kom in, joina vår community och var med där. Hjälp oss svara på de frågorna. Ställ frågor själva. Så vår code community hittar ni om ni går till codedellemc.com/community. Finns lite länkar här under också, löser vi. Mm. Prima. Så då kan ni bara komma in, joina där, och som sagt, vi är över 3500 personer. Är ni intresserade av JavaScript, är ni intresserade av Python, är ni intresserade av container, är ni intresserade av PHP, you name it. Mm. Så kom in och joina oss skulle jag säga. Låter som det passar rätt bra. Och det, alltså, det du sa här just också, det är ju kanske att, jag menar, nu sitter hösten kommer, nu är det ju snart sommar för de flesta studenter, men hösten kommer och det kommer nya problem som ska tas tag i, man ska skapa det där REST API-t. Ibland kanske man bara ska motstå frestelsen då att bara googla liksom hur man ska lösa det här och istället bara hitta in i communityt och ställa frågan där. Även, ja, den kanske inte ska vara för basic så att bara, men då får man tillbaka en länk till Google, men att liksom kanske börja ventilera lite frågor och få en diskussion kring det som man faktiskt håller på med i kurserna. Bara för att, som du säger, tvinga sig in i communityt och faktiskt hitta ett sammanhang där. Det är intressant. Och, ja, definitivt. Jag ser ju det. Det är väldigt många i vår community. Det är som
kanske inte interagerar så mycket med communityn, utan istället tar och får information från den. Naja. Det är precis som när du är på YouTube eller går och söker online på Google, så hittar du ju mer information än du faktiskt ger tillbaka hela tiden. Så det är samma sak i communityn. Ni kan inte räkna med att det är 3500 personer som sitter och pratar i mun på varandra. Absolut inte. För det hade varit lite kaotiskt. Utan det är väldigt många som sitter och väntar och får information. Så vill man göra det, absolut. Och sen när man känner att man har någon fråga eller så är det bara att posta den. Det är väldigt informellt. Det är absolut inte... det är bara att joina helt enkelt. Och ni bygger mycket på själva community-biten. Bygger ni på Slack, som jag förstod det när vi har pratat innan, eller? Ja, precis. När vi körde igång Code Community, det är ju 2 år sedan nu. 18 juni blir det 2 år sedan. Tanken var ju att det skulle bara vara en liten community. Vi räknade med kanske 100 pers eller någonting sånt där som ville joina oss och prata om open source hos Dell EMC då. Så det jag gjorde var att jag satt igång möjligheten att vem som helst kunde bjuda in sig, och helt plötsligt så var vi 100 pers, så blev vi 150, 200, 500, 1000, och då tänkte jag okej, men nu kommer det stanna av här. Men nej, förra veckan då så kom vi upp till 3500 och nu är vi snart uppe i 3600 här. Det är närmare 60 pers som joinar varje vecka. Så det är en otrolig tillväxt och vi ser mängder med olika frågor och olika konversationer just nu. Mm. Spännande, det låter som man får dyka in där nästan då lite. Det har varit lite spännande. Det tycker jag definitivt. Mm. Vi kikade faktiskt på andra, andra verktyg också. Mm. Vi har kollat på Flock bland annat. Vi har kollat på Gitter. Och vi har kikat på, det var något mer, men jag tror att de la ner förra året. Men vi kikade på lite olika varianter av det här med kommunikation och kollaboration när det gäller open source-produkter eller open source-projekt. Och det vi såg då var att Slack gav oss möjligheten att faktiskt växa, och det var stabilt, det var tillgängligt, det var bra. Gitter är klockrent om man har ett stort open source-projekt. Så har man ett stort projekt där det är väldigt många personer som vill vara med och prata om det här projektet, då är Gitter klockrent. Men våran community hanterar så många olika typer av projekt. Det är inte bara vårat Teams-projekt, utan många Teams-projekt som är i hundratals repositories på GitHub. Och då funkar inte Gitter. Vi kikade på Flock, gjorde vi, men kom fram till att det blir faktiskt dyrare än det vi har just nu, så att vi väntar lite med det. Så får vi se vad som händer sen. Ja, precis. Och du svarade nästan här på min nästa fråga också, för jag tänkte just fråga det här, var liksom, vad har ni koden? Jag misstänkte att ni använder Git, och då är det GitHub också som du bekräftade. Att, ni kör har ni haft funderingar på att köra GitLab eller något liksom internt? Eller, Jajamän! Absolut. Internt, Dell EMC, vi är ju ett jättestort bolag, globalt bolag. Vi är ju i över 100 länder. Hur många anställda? Det är rätt imponerande. Vi har, jag tror det är över 140 000 anställda. Någonting. Så det är väldigt många. När vi kollar på det då, så ser vi att vi har ju extremt många interna team. Vi har väldigt många business units som skapar egna produkter och egna open source-projekt. Och andra icke-open source-projekt, så proprietära projekt. Vi använder oss av GitHub för open source-projekten, men internt så använder vi oss av en hel hög med olika source code, repository management tools. Då. Så vi använder oss av GitLab, givetvis. Vi använder oss av Atlassians suite. Så, och mängder med andra äldre varianter också som är lite mer legacy. Men, men det är klart, det blir ju så i stora företag. Man ligger klart, det är mycket jobb att byta också. Precis, men nu när vi går över till open source så... som sagt, när vi startade den här gruppen för 3 år sedan då, folk undrade varför gör vi open source inom Dell EMC överhuvudtaget. Så såg vi till då, vi jobbade med legal och vi jobbade med marketing för att se till att alla anställda på hela bolaget kan få hjälpa till och vara contributors till open source-projekt.
Det fanns inte någon sån regel innan. Utan istället var det att varje gång du skrev en bit kod så skulle det gås igenom. Vilket inte funkar då. För det blir ju alldeles, alldeles för långsamt. Så nu får alla på hela bolaget faktiskt vara med och skapa egen kod. De får göra contributions till alla möjliga olika projekt. Och beroende på hur stor contributionen är så kanske det måste gå via legal. Men annars är det väldigt fritt. Om man nu, alltså vi har ju projektet, den här gästföreläsningen eller intervjun hänger lite ihop med en projektkurs där studenterna har jobbat med ett eget projekt helt enkelt. Man får ta fram en helt egen programvara, vad man så må vara, om det är för Android eller om det är en webapp eller whatever. Liksom man får spåna sin egen idé och bygga någonting. Och då hamnar man ju lätt liksom i att man vill använda ramverk, man vill använda bibliotek, man vill liksom återanvända det som finns. Och så tänker man bara, men open source, perfekt, det är gratis, det är bara att köra. Liksom. Hur ska man tänka där? För så enkelt är det ju inte. Open source i grund och botten så ger det dig rättighet att ta källkod och göra någonting med den. Och sen distribuera den hur du vill. Det är ju själva källan i det. Sen ska du göra det är en helt annan fråga där då. Det finns ju vissa licenser som är mer stränga när det gäller redistribution. Om du har förändrat någonting, GPL till exempel, har du förändrat någonting i källkoden på GPL och sen skeppar ut den förändringen, då måste du även ge tillbaka förändringen. Det finns andra licenser som inte är så stränga. Där du faktiskt kan förändra och sen skeppa ut. Men tanken är ju hela tiden att du ska ge tillbaka till communityn så mycket som möjligt. Det är ju det man vill, definitivt. Men att använda open source-projekt, absolut. Använda sig av öppna ramverk och öppna programmeringsspråk. Kolla på Golang, kolla på Swift. Kolla på nya .NET som de open sourcar överallt. Det är klockrent det. För där ser man att man har en extremt stor tillväxt. Vi har väldigt många personer som kommer in och börjar använda sig av de här språken och de här ramverken. Just för att de är gratis. Är de. Och man återigen då kan faktiskt påverka dem. Så hittar man en bugg någonstans så kan man få den fixad. Vilket är väldigt svårt annars om man har proprietär mjukvara. Mycket svårare att hantera det. En annan fördel med att använda sig av öppen mjukvara och open source då, är ju att är det någonting som inte riktigt passar, säg att du har testat ett specifikt ramverk och sen ser du att det här andra ramverket hade nog passat mig bättre, så har du då friheten att gå från det ena till det andra. Vilket du inte har annars om du använder det av proprietära ramverk, för då har du ju köpt ett eller proprietär mjukvara överhuvudtaget, för då har du ju köpt ett och då har du ju investerat både tid och pengar i det, medan här då så kan man då gå över. Med det, så om man kollar på open source, så mjukvaran är ju gratis, men din tid är ju inte gratis. Nej, den inte. Så om det tar extremt lång tid för dig att lära dig hur man använder sig av av någonting som är open source, så kanske det är mer värt att gå och köpa någonting. Eller betala för support, definitivt. Betala för support, betala för konsulthjälp och så vidare. Man behöver absolut inte lära sig allting själv, utan det finns hundratusentals människor som fokuserar på att hjälpa andra inom det här. Och det är därför vi har communityn också. Just för att vi vill ju att folk ska kunna använda sig av öppen mjukvara så mycket som möjligt. Precis. Så vi ska inte gå in. Men jag kan lägga till en sak när det gäller licenser. För om ni skapar era egna projekt, lägger upp dem på GitHub, se till att ni har en licens. Anledningen till att man alltid ska ha en licens när man skapar ett projekt är för att annars så vet inte jag, om jag vill hjälpa dig med ett projekt, så vet inte jag vad du kommer göra med den här. Så
se till att alltid ha en licens. Jag kan inte säga vilken licens ni ska ha. Det finns en mängd av dem där ute. Det finns chooseallicense.com, en väldigt bra sida för att förklara lite vilka olika typer av licenser det finns. Så den skulle jag definitivt rekommendera. Men se till att alltid ha en licens. Det är någonting som vi kräver om vi ska promota projekt som våra anställda har gjort. Och just nu så håller vi på att promota närmare 100 olika projekt som våra anställda har gjort. Allihop har en ordentlig README, de har fungerande kod och de har en ordentlig licens. Har de inte alla de tre, ja, då är det bort. Om bara koden fungerar men README är tom och de inte har en licens, ja, då kommer vi inte promota det. För att då är det inte ett fullvärdigt open source-projekt eftersom du inte har någon open source-licens. Mm. Bara för att du gett ut koden, eller rättare sagt publicerat koden, så innebär inte det att koden är open source. Mm. För du har inte licensierat med en open source-licens. Mm. Det låter som att vi har nya krav till kursen nästa år. Och ni som läser kursen nu nästa år, för jag tror jag kommer återanvända den här intervjun nästa år, då vet ni var det kommer ifrån. Då kommer det därifrån. Ja, men jättebra. Ja, men spännande. Och, ja, jag håller med. Det är ju faktiskt, jag har kanske inte tänkt så mycket på det heller. Vi hade ett större projekt som gick här för något år sedan där vi bygger lite grejer kopplade till våra salar här och med lampor och styrning kopplat till schema och sådana här lite spännande grejer. Oh, coolt. Och det ville de köra nu då på biblioteket. Och bara, jajamän, det är bara att använda. Men det är ju, de har ju fått tillbaka nu. Bara, men det finns ingen licens. Alltså, vi vet inte om vi vågar. Och så, liksom, vi vet inte riktigt vad som gäller för den här. Så, helt klart, det ska ju vara tydligt liksom, ja. Uppmärkt. Och den där readmin också, det är någonting som jag vill trycka på. För det är väl inte hur många gånger när vi har haft någon form av exempelprojekt eller någonting som man har forkat där vi har en readme och sen kommer vi in och ska titta. Och då har du det vår readme som fortfarande ligger där trots att det här har tagit någon helt annan väg. Snälla, jobba med de där readme-filerna, för det är faktiskt det första man ser när vi examinerar och sådär. Kommer vi in på den här readme-filen och då är det snyggt presenterat där, man vet vad det här handlar om, vad man ska göra, om det finns testmiljö som man kan bara köra igång, så se till att ha det i readme-filen, det underlättar något fruktansvärt. Definitivt. En väldigt bra grej när vi kikar på att använda oss av readme-filer på GitHub till exempel, är att du faktiskt kan ha bilder där i också. Mm. Det är inte bara text, utan du kan faktiskt ha bilder där i. Vilket kan vara mycket lättare om man vill förklara en kanske komplicerad funktion. Så är det mycket bättre att bara ha en bild och så kan ni prata till bilden i readme-filen. Istället för att försöka förklara allting med punkter. Så gör en bild, det blir så mycket lättare. En bild säger 1000 ord, som man säger. Och det gör det verkligen där i readme-filen också. Precis. Och läs på lite om MD-formatet och hur man styr formatering. Det är jättetrevligt när man har liksom ett kommando som ska exekveras och man ser att det faktiskt är ett kommando och inte bara är liksom skrivet i brödtexten. Sådana där små detaljer gör jättemycket. Men herregud, titta på populära projekt på GitHub så ser ni ju vad som funkar. Ja. Det märker man ju själv ganska så fort. Sådär. Ja, precis. Och du tar upp en jättebra punkt där. MD, Markdown. Och lära sig Markdown tar inte lång tid. Nej. Det är inte jättejobbigt. Och man får så mycket ut av det efteråt. Mm. Speciellt om man vill bli involverad i open source-projekt. Det var någonting vi pratade om tidigare också. Hur blir man involverad i open source-projekt? Ett av de lättaste sätten att bli involverad är att faktiskt hjälpa till med dokumentationen. Och för att kunna hjälpa till med dokumentation, ja, då måste du kunna Markdown. Och det är superenkelt. Ja. Och man behöver, ja, eftersom alla resurser finns online hela tiden, det finns Markdown-editorer gör det, där du kan få en live preview av hur saker och ting ser ut hela tiden. Det finns så mycket bra verktyg för att kunna skriva bra Markdown nu, så det är jätteenkelt och definitivt någonting som jag rekommenderar att alla sätter sig in i. För att annars så ser readmin inget bra ut. Nej. Den ser inte professionell ut. Och det innebär ofta då att kanske projekt blir översedda. Och man tänker att de har inte lagt ner så mycket tid på readmin. Då kanske det inte är något jättebra projekt det här heller. Och det fördelen med readmin, eller med markdown, är ju enkelheten också. Att det är ju, alltså, det är ju så fruktansvärt enkelt. Och i den här kursen så har vi ju kört all dokumentation, har vi kört i Wikin på GitHub-projektet. Så att förhoppningsvis så har man inte bara tagit den enkla vägen och bara
tittat på våra templates och ändrat, utan ändå satt sig in i de här mest grundläggande bitarna. Men det, och det är ju inte mycket. Det, på en timme så har man ju i princip gått igenom de absolut mest nödvändiga, liksom, utan några som helst problem. Kanske borde ha det som en del i kursen att skapa ett lite mer avancerat markdown-dokument. Mm. Eller exjobbet kanske. Vi har faktiskt gjort försök att man skriver uppsatsen i MD och sen att man att vi kommenterar via pull requests och liksom jobbar på det sättet. Följde väl inte helt väl ut. Det finns ju möjligheter att gå från MD-format till LaTeX eller vidare in i på något sätt få ut i en snygg och prydlig PDF som följer mallar och sådär. Men ja, vi är inte riktigt där ännu. Men det, absolut, det borde vara en del i det akademiska skrivandet för datavetare, kan jag tycka. Det finns ju också flera olika sätt där du kan skriva MD-dokument som sen transformeras till slide decks. Så jag använde det väldigt, väldigt mycket när jag var ute och gav massa kurser och när vi spelade in kurser. Skickade över en video där som berättade om containrar bland annat. Då använde jag ett markdown-dokument som ligger på GitHub och så använde jag en applikation som heter Dexet för att läsa upp den här och transformera den till en slide deck då. Så att man kan göra mycket mer i Markdown än bara readme-filer också. Absolut. Och vi kör mycket Reveal, har vi väl använt ganska mycket för presentationer. Det är också Markdown. Eller ja, det är HTML, men det går att skriva i Markdown om man vill. Och det finns andra som vi har kikat på också. Så att absolut, kunna Markdown i den här branschen är nog glöm Word liksom. Det var det vi fick lära oss när vi pluggade. Var det först, hade du det också så här, första kursen var så här, man skulle lära sig Word så. Eller du släppte det? Ja, du ser. Just var det så. Ja, härligt att vara för 15 år sedan. Nu får man lära sig MD istället, det är ju lite roligt. Men precis. Jag tänkte att det är lite spännande att höra nu när jag har dig på tråden. För jag har faktiskt inte, jag har presenterat dig kort, men jag har inte sagt var du kommer ifrån. Eller rättare sagt, var du sitter någonstans. Vi kan ju liksom ana, om vi tittar där så ser vi den här oj, nu pekade jag i ögat. Där, ja precis. Så kan vi misstänka var du sitter. Var någonstans mer specifikt är du? Jag bor i Boston numera. Jag har bott i Boston i snart 3,5 år. Och för 3,5 år sedan flyttade jag och min fru över från Stockholm. Jag flyttade från, när jag pluggade färdigt i Kalmar så jobbade jag ju på högskolan också i ett år som programansvarig. Och därefter så flyttade jag upp till Stockholm och började på en konsultfirma som heter Parera. Jobbade där ett par år och sen flyttade jag över till EMC för snart 7 år sedan. Nu har jag bott här i Boston då i 3,5 år. Har jag. Otroligt spännande att se mängden IT-bolag och mängden IT-projekt som är här borta i USA. I Sverige har vi ju extremt mycket IT också. Vi är ju ett väldigt IT-baserat land. Men det är extremt intressant att se vilka möjligheter det finns här i USA. Möjligheter när det gäller roller, möjligheter när det gäller att faktiskt ge ut applikationer och starta upp tjänster. En av fördelarna de har här är ju givetvis att ja, de är ju runt 300 miljoner människor här i USA. Så lanserar man en tjänst för USA-marknaden så har man 300 miljoner människor som kan faktiskt använda den här tjänsten. Vilket är lite svårare när man kollar på Europa då, där vi inte har så stora länder och där vi har en uppsjö av olika språk som man måste lokalisera till också hela tiden. Medan här så funkar engelska och mestadels spanska. Och det kan också, när vi nu ändå in och pratar om readme-filer och dittan och dattan, herregud, skriv på engelska. Nu vet jag att de flesta brukar ändå göra det, men om det är en applikation som ska nå en internationell marknad så skriv inte på svenska, det hjälper liksom inte spridningen direkt. Så. Nej, och där är det ju också ett väldigt bra sätt att komma in och hjälpa andra. Kan ju vara, när ni ser ett open source-projekt och ni ser att det kanske är lite stavfel eller kanske lite syftningsfel, kan ju vara så att det inte är en native speaker. Jag är ju ingen native speaker heller, så att jag gör ju mängder med misstag i mina bloggar och mina projekt och sånt där, och då får jag hjälp av mina kollegor som kommer in och säger, ja men så här säger man faktiskt. Och det kan ni ju också göra. Ni kan också hjälpa andra och faktiskt få bättre dokumentation, för ni kanske förstår vad de menar. Och då kan ni hjälpa dem där. Och det är väl det du är inne på. Språkfiler till exempel är en sån här klassiker. Man laddar ner någon app liksom, så bara,
råkar man få den på svenska eftersom man har ett svenskt operativsystem på telefonen, och sen bara är det helt omöjligt att förstå. Man förstår att orden, okej, det här är taget direkt ifrån en ordlista. Liksom. Där finns det säkerligen en möjlighet att bara gå in på den här appen om ni gillar den. Förhoppningsvis så har de liksom möjlighet att skicka in språk. Så det är ett jättebra sätt att börja, för det behöver man inte knacka någon kod liksom, precis som vi är inne på, utan Någonting man kan hjälpa till med. Vi pratar om Boston, det har vi väl här borta någonstans. Och du kan peka exakt där uppe. Ja, precis, vi pekar på samma ställe. Uppe i högra hörnet. Ja, exakt, då var jag rätt ute. Och du säger det rätt hett här uppe. Vi har ju hela Silicon Valley. Liksom, det är ju det första man tänker på när man tänker USA. Om man tänker IT, då är vi ju här borta i Kalifornien, runt San Francisco. Men hur står sig... Vi har ju ändå MIT som gissar jag drivkraft i Boston. Eller hur ser det ut? Liksom klimatet. Boston är jätteintressant. För att jag bor i ett område. Jag bor väldigt nära både Harvard och MIT. Det tar mig 25 minuter att gå till MIT. Det tar mig ungefär lika lång tid att gå till Harvard. Mm. Och de är ju gigantiska campuses. Och de har ju extremt mycket saker där hela tiden. De har ju extremt mycket smarta människor. Så att även fast jag bor då en halvtimme gångväg bort, så när jag går ner till lokala kaféet här och sätter mig och tar en kaffe, så ser jag laptops överallt. Mm. För alla sitter och jobbar på någonting, alla sitter och kodar eller skriver någonting. Det är så otroligt mycket studenter, otroligt mycket utexaminerade studenter, extremt mycket smarta människor som är fokuserade på teknik av något sätt. Mm. Inte bara IT. Vi har en väldigt stor biotech-scen här i Boston, så det är otroligt mycket biotech-bolag. Ni har säkerligen sett lite YouTube-klipp på Boston Dynamics. Ja, absolut. Roboten. Såklart. vi har väldigt mycket sånt också. Vi har ett stort Microsoft-kontor här. Vi har... Dell EMCs kontor är faktiskt i samma byggnad som det stora Microsoft-kontoret nu. Precis bredvid så har vi Google som sitter. Och precis bredvid där så har vi Akamai, som är en stor CDN som i princip... Ja, hanterar mesta delen av världens trafik. Mm. Så att det finns otroligt mycket teknikbolag runt omkring här, och alla de sitter ju då precis bredvid MIT, givetvis, för att vi vill ju ha dit studenter, vi vill ju locka studenter till att jobba på våra teknikbolag sen. Mm. Så vi kollar på Silicon Valley, absolut, där finns det ju alla häftiga startups är ju där. Medan här på östkusten så är det mer etablerade bolag. Det är väldigt, väldigt mycket finansbolag som sitter här på östkusten, eftersom vi har New York och Manhattan och allting sånt då. Men det är väldigt mycket stora etablerade bolag som har extrema IT-resurser. Extremt stora datacenter. Vi har ju mängder med olika tv-bolag som är lokaliserade i närheten av New York också. Och de har ju extremt mycket IT som de jobbar med också. Så det är inte bara så att man behöver jobba på ett senast jobba på Google eller Facebook liksom. Eller nej, någonting precis. Utan det finns otroligt mycket häftiga IT-bolag här som är riktigt, riktigt kul att åka runt och hälsa på dem faktiskt. Åka runt, gå på studiebesök eller göra kundbesök, det är otroligt kul att lära sig. Jag vet inte riktigt hur det ser ut i Kalmar, men någonting som jag började göra när jag bodde i Stockholm var att gå på meetups. Just för att möta andra människor som är intresserade av specifik teknik. Och finns det ingen specifik sån meetup där man bor, så kan man alltid starta en för att kanske dra ihop en 5, 10, 15, 20 pers någonting för att prata om specifika saker. Prata om JavaScript, prata om webbprogrammering, prata om vad som helst. Så det är definitivt någonting som jag skulle rekommendera också. Börja gå på meetups eller starta en egen om det inte finns någon som ni vill gå på där. Och där kan jag ju, om jag pratar till studenterna då, så kan jag ju absolut rekommendera. Nu är det 2017 här, och så att ni vet då, var vi ligger i tid, och då har vi ju i Växjö har vi ett initiativ som heter Kodkollektivet, som är just precis det här du är inne på. Alltså se till att
IT-studenter ska få träffa företag, träffa varandra, träffa andra i branschen. Och kodkollektivet kommer också förhoppningsvis att börja samarbeta mycket, mycket, mycket mer i Kalmar. Så vi kommer att se det öppnas upp här. Så engagera er i kodkollektivet. Det är perfekt att ha ni liksom backning och stöttning. Och sen så kan ni liksom ta kontakt med företag. Jag hade en träff här igår där vi satt med ett gäng stora IT-företag i Kalmar. Och jag misstänker att det ser likadant ut i Boston som det ser ut i Kalmar. IT-företagen har jättesvårt att liksom hitta utvecklare. Det, varenda utvecklare bara sugs upp och IT-företagen de bara står nästan handfallna och kan liksom inte fånga dem när man försvinner iväg. Så att arbetsmarknaden för alla som pluggar nu ser ju fruktansvärt ljus ut. Det, stämmer det med Boston också att det är känslan? Oh ja, definitivt. Alltså det finns otroliga resurser när det gäller att anställa utvecklare och folk som är ordentligt IT-kunniga överhuvudtaget. Inte bara utveckling men även för drift. Så kikar vi på och om man lär sig att hantera den nya sättet som man faktiskt kommer att köra applikationer då. Kika på containerteknologi, kika på Docker, Kubernetes, Mesos, kolla på Cloud Foundry till exempel. Om man lär sig managera sådana system, då blir man upplockad direkt kan jag säga. För det finns så få där ute som inte har en roll redan där de kör sådana här system. Så kommer man då utexaminerad och säga, ja, men jag kan Kubernetes, jag kan Docker. Klockrent, perfekt, kom med här. Man behöver inte vara expert, absolut inte. Det behöver inte vara så att du har drivit tiotusentals container. Utan mer att man förstår tekniken. Man har suttit med det, man har labbat med det, man har ja, börjat förstå hur det fungerar. Det är en extremt bra sits man är i då om man har det under bältet. Så har man då programmering av något slag plus förståelse av drift av de här nya systemen, de här nya cloud native systemen, då har man guldsits kan jag säga. Så den här kursen i Configuration Management som vi kastar igång här i hösten kan passa ganska bra då? Definitivt. Configuration Management är otroligt viktigt. För att har man inte Configuration Management så får du Configuration Drift. Och till slut har du massa snowflakes in i ditt datacenter och det vill du inte ha. Så sen kan man bygga ovanpå Configuration Management så kan man då bygga vad är det vi ska konfigurera? Vi kanske ska konfigurera ett containersystem. Perfekt. Kan man bygga på ovanpå det. Så det är verkligen, verkligen bra. Definitivt. Och den kursen, ska jag säga, det är alltså för er som läser UDM årskurs 3 kommer läsa den. Då har man ju läst Docker, man har kollat på alla komponenter innan det. Vi har ju också en ny kurs i Continuous Delivery som UDM läser. Jag vet inte om vi på sikt kan också få in VP-studenterna på den. Och sen har vi Web Intelligence-kursen som också börjar i höst som är ny för webbprogrammerarna. Som blir jättespännande när vi tittar liksom på den här med AI, maskininlärning kopplat till rekommendationssystem för webbapplikationer och sådär. Så att det är mycket spännande på gång på utbildningen och det låter ju som att det ligger hyfsat rätt här nu då. Definitivt, definitivt. Har du något, det här kan ju vara jättesvårt, men har du liksom något, för jag vet, för jag pratade bara med en student senast för några dagar sedan som var jättesugen på USA liksom och som nu ska börja plugga tredje året här, kandidatåret. Hur ska man liksom, hur tar man sig över? Ska man försöka hitta de här lite större företagen i Sverige så som du har gjort för att komma in den vägen eller ska man bara börja leta jobb liksom i USA? Har du några tips? Jag skulle vilja säga både och. Det beror lite på hur man kommer över hit. Om vi kikar på så som jag kom över, då gjorde vi vad man kallar för en intra-company transfer. För att jag flyttade inom bolaget. Och då får man ett specifikt visum baserat på det. Då. Kikar man på att bara börja på ett amerikanskt bolag, då får man ju ett annat visum. Då är det ju oftast ett H1B-visum. Och det kan man ju få
av vilket bolag som helst. Så om man har ett intressant bolag som man vill börja jobba på här i USA, absolut, sök, definitivt. Mm. Men man kan också söka till större bolag som faktiskt har en presence här i USA. Mm. Kolla på Dell EMC bland annat då givetvis. Kika på Red Hat, kolla på Spotify, Google, Facebook. Men även andra bolag som kanske inte är så utåt, outward facing, inte så publika. Mm. Det finns ju väldigt många industribolag i Sverige som också finns här i USA. Så man har möjlighet att börja i Sverige och sen flytta över till USA. Mm. Så att jag skulle vilja säga både och, definitivt. Vill man ta sig över till USA, börja sök till bolag här, men kolla även då på olika bolag som har möjlighet att faktiskt flytta över det sen. Och vill man knyta ihop säcken här då, så kan man väl tänka sig, eller jag kan misstänka i alla fall, att om man har varit engagerad i ett open source community kopplat till det här företaget, eller i vilket open source community som helst egentligen, så är det ju en jättebra merit att liksom visa upp den dag man söker jobb, oavsett om man söker på det här företaget eller något annat. Givetvis är man liksom inne i communityt redan på till exempel Dell EMC, så misstänker jag att man kan ha en viss fördel när det kommer till att sedan söka jobb, för man känner företaget, man förstår produkterna på ett helt annat sätt, så att det kan vara lite taktiskt, tror jag, även där. Ja, absolut. Det är väldigt många nu som säger, och jag tycker det kanske är lite att överagera, men det är väldigt många som säger att GitHub är den nya resumén, nya CV:t. Ja, GitHub är klockrent för att visa vad man faktiskt har gjort publikt, men förmodligen så kommer du även sitta och göra väldigt mycket saker internt som inte kommer finnas på GitHub. Mm. Så jag skulle säga väldigt viktigt att göra både och. Om man är van vid att jobba med open source-projekt och man är van vid att driva eller jobba med interna projekt, då har man en väldigt bra startpunkt där. Absolut. Så ja, börja med open source. Kom in i open source. Jag skulle rekommendera, om ni aldrig har jobbat med open source överhuvudtaget innan, så finns det en jättebra hemsida som heter firsttimersonly.com som länkar till lite olika resurser för hur man gör sin första pull request bland annat, men även länkar till resurser där det är projekt som faktiskt ber om hjälp. Vi har bland annat då är det .NET-projektet som vill ha bättre dokumentation. Vi har DynamoDB som vill ha lite hjälp med saker och ting där också. Mängder med JavaScript-projekt som också behöver hjälp för personer som kanske inte har varit involverade i open source men vill hjälpa till, så har man då identifierat enkla saker. Det kan vara dokumentationsförändringar eller kanske skriva ett test för vissa funktioner. Små, simpla saker som inte behöver ta flera timmar för att komma in i det här. Så firsttimersonly.com, gå in där och kika och sen följ länkarna där för att komma igång med det. Toppen, länk i beskrivningen. Jonas, det har varit supertrevligt att prata med dig som vanligt. Det var ett tag sedan, men jag hoppas att det inte dröjer lika länge nu. Jag vet inte, men jag kan ju misstänka att du kanske kommer få någon form av samtal från vissa herrar som styr lite skutan vad det gäller utveckling och drift av mjukvarusystem här också. De kommande kurserna som finns där. Det ser jag jättemycket fram emot. Ja, jag tror det hade varit en väldigt bra resurs. Tack så mycket, Jonas. Förresten, vill du plugga dig själv lite? Vad har du? Twitter och så vidare? Vill ni prata med mig så gör ni det på Twitter. Då är det @JonasRosland. Våran code community hittar ni på codelemc.com/community för att joina oss där. Ni kan också följa vårt team @codelemc för att se vad vi gör, vilka event vi är på och så vidare. Jag kommer faktiskt vara i närheten av Kalmar, inte i Kalmar, men i närheten. Nu säger jag närheten, men allt relativt. Amerikanska distanser mätt här. Men jag kommer faktiskt vara i Köpenhamn i oktober här för DockerCon. Ja, den går i Köpenhamn.
Precis, som kommer vara i oktober. Så om det är någon som kommer att vara på DockerCon, jag tror att de till och med har studentpriser. Så säg till i så fall, så tar jag jättegärna med er ut på en bit mat och lite dryck. Trevligt, det blir jag sugen på att åka till Köpenhamn. Vi får väl se om vi ses där. Jonas, tack så jättemycket för att du tog dig tid. Vi ses tack så jättemycket, Johan.